Så, tagning två. Varmt välkomna. Det här är en genomgång om hur man kan veta, ja, hur man ska kunna analysera kursdata, var man hittar kursdata på di.se. För det är så många olika faktorer som avgör hur det kommer sig att ett värdepapper står en viss kurs då. Enkelt uttryckt så är det ju det senaste köp och försäljningen av ett värdepapper som avgör hur det står just nu. Men det, då finns det jättemånga olika teorier om, och forskning kring vad är det som gör att den hamnar just där. Hur ser köp- och säljvågor ut när det gäller vissa värdepapper? Hur ser trender ut? Hur beter sig flocken av investerare? Långsiktiga, kortsiktiga investerare. Ska man bara titta på psykologispår och försöka och förutspå framtiden med aktier? Eller ska man liksom försöka förlita sig på historiska data via teknisk analys? Ska man använda sig av matte och titta på kursdiagram? Eller ska man använda sig av, ja, försöka förutspå människor? Och robothandel, det är också en del. Hur är den automatiserade handeln i det här? Så ni, i den här specialiseringskursen jag håller på med aktier, så har ni haft som uppgift att redogöra för olika teorier om aktievärdering för att ta reda på vilken av dem funkar bäst. Och vilken av dem funkar bäst när det gäller olika typer av företag, för det skiljer sig åt, va? Vissa riskbolag när det gäller bioteknik och så vidare kanske högriskindivider investerar i. Vissa bolag kanske det är bara långsiktiga stora ägare som finns i. Vissa mindre bolag som är på frammarsch kanske har en högre volatilitet, som man säger, alltså svängningar i kursen, än en större etablerade bolag. Men allt det här, det är det ni ska hålla på med. Nu ska jag visa här på di.se, bästa ekonomisajt 2014, hur man hittar kursdata. Alltså för att kunna göra analysen då. För att oavsett vilken typ av teori på aktien ni ska behandla, så måste ni försöka hitta rådata. Då går ni in på aktietjänster. Här kommer ni in på aktierna. Och när jag klickar en gång på aktietjänster, så kommer ni in på large cap, den stora listan på en gång. Här har ni ju alla aktier i alfabetisk ordning här, som det står då. Och här så ser ni senaste. Det här var senaste handeln då, 15 minuters uppdatering är det mellan. Hur mycket den har gått upp idag och i procent och enheter. Senaste köporden, alltså senaste vad någon köpte för. Senaste säljorden, alltså som inlagd. Den högsta punkten under dagen. Den lägsta punkten under dagen. Och hur mycket den har gått upp sedan årsskifte. Hur mycket den stod i som allra högst. Och vilket datum det var då. Nu ser jag AAK håller på att närma sig de högsta nivåer här. Det här är alla stora listans bolag på large cap. Vi börjar där. Mid cap. Det är mellanstora bolag som har kurser på. Och det har inte bara kurser, utan ni kan klicka på nyckeltal här också. För att få fram alla nyckeltal för olika bolag så här, med jämförelsetal. Ser ni det? Här har ni PE-talet till exempel. Omsättning på aktie och så vidare. Och några historik för bolagen. Hur mycket har gått på en dag, en vecka, en månad, tre månader, 12 månader, ett år då. Så här historiska data i procent. Men det säger inte så mycket, för ni ska kolla på kursdiagrammen då. Så det här är mellanlistan. Det här är de största bolagen på Stockholmsbörsen. Mellanbolagen. Här är småbolag, small cap. Det här är de minsta bolagen, de som brukar gå, liksom, kan gå väldigt, väldigt fort upp och väldigt, väldigt fort ner. Beroende på, ja, vad de är. Och vissa bolag stannar kvar där, har inte så hög utveckling så att säga. Ni ser att vissa har gått ner i graven här. 190 var den här all time high. Och det var vid IT-tiden ungefär, va? Vid millennieskiftet för 15 år sedan. Nu är det värd 15 spänn. Den återhämtas aldrig. Ni ska få se ett sånt exempel också. Den här har man gjort det man kallar för, vad heter det, kan ha nya emissioner eller splittaren och haft olika saker. För det stämmer inte att, ja, att den stod i så där mycket och den står så här nu per aktie. Det är en väldigt kraftig nedgång också. Så det har hänt en massa saker. Om man har splittat på aktien och gjort, och gått om med aktien. Och man har emitterat nya aktier. Man har utgett nya aktier. Men här har ni alla de som är på uppgång eller på nedgång, va? Fall. Det händer mycket här.
kanske inte på en dag, men ibland kan vissa bolag här gå upp 100% liksom, 50% för att det händer någonting. Så det här är small cap. First North är det här, och det är också en typ av en liten lista. Det är lite specialbolag som inte, ja, som är, de är mindre bolag, men de är under frammarsch. Så det är som den lilla listan i princip där. Så ni skulle kunna hålla er till de här tre för att analysera olika kursdata då. Och tittar vi här. Nu ska vi se. Om vi tar, vad heter det, large cap igen då. Om vi ska försöka hitta kursdata på ett bolag. Vi tar Ericsson, för det är ganska bra. Ericsson är ett av våra största bolag vi har i Sverige. 100 år gammalt, mer än 100 år. Vad är det för skillnad på AB? Jättebra fråga. A-aktien har högre röstvärde än B-aktien. Och vad innebär det då, tror ni, för kursdata och sådana här? Vilka tror ni äger A-aktien då? Om man kan ha mer röster per aktie på den. Ja, de som sitter i styrelsen, långsiktiga sparare. Stora, långsiktiga ägare och styrelsefolk och så vidare. B-aktien, det är liksom vi som försöker tjäna pengar på det hela. Eller de mindre småspararna investerar i B-aktierna, för då har vi mindre röstvärde. Det brukar vara så att en A-aktie är värd 10 B-aktier i röststyrka på bolagsstämma och alltså få fatta beslut och sådana saker. Därför har man delat upp det så att N1 är en aktie som ska vara den stabila aktien för alla stora ägare, som man vet att den aktien håller samma värde hela tiden. Medan den här B-aktien är den som man kan tjäna pengar på då. Och det kan bli spekulation kring. Så allt handlar om framtidsutsikter då. Men som ni ser, varför jag väljer Ericsson, det är för att så här står det nu. Som jag har sagt, det är väldigt svårt i praktiken det här med aktier. Jag är väl rookie egentligen. Jag har inte hållit på med det här mer än i, ja, från och till i 7 år. Och det är man rookie i det här. Och varför jag vill säga det är för att det är så fruktansvärt svårt i verkligheten att göra de här framtidsbedömningarna. Och svårare blir det. För det finns så mycket som stör aktiekursutvecklingen. Det finns så mycket som stör med robothandel och sådana saker som man aldrig kommer åt. För det här på något sätt ska ju motsvara vad bolag är värd per aktie. Men hur kommer det sig då att bolaget vid millennieskifte, när IT-bubblan, när IT var i sin allra liksom, det var det nyaste då. Alltså då, IT-trender går ju vågor så här. Nu har det ju varit den här app och mobil, mobile device-trenden finns ju nu. Så det är en andra våg för IT, va. Men då var ju IT i sin linda liksom. Och då man började på internet på allvar och det kom mycket olika bolag och lösningar. Ericsson är ju ett stort teknikbolag som telekombolag som framförallt tillhandahåller telefonväxlar och nätverkslösningar och sånt i Afrika och över hela världen. Och även mjukvara. De hade ju mobiltelefonutveckling, men det var bara en liten del av det de höll på med. Men under IT-bubblan var de värderad till all time high per aktie över 800 kronor per aktie. Per aktie all time high då. 15 år senare så anser marknaden, alltså spekulationen, att bolaget har liksom tappat i värde med nästan en tiondel. Stämmer det då med reella värden, tror ni? Har bolag alltså blivit 10 gånger sämre, enkelt uttryck, än vid 2000? Nej. Det är ett jättestort bolag. Ericsson går fram som ett lokomotiv i världen. Indien, alltså håller på med nätverkssystem, infrastruktur och så vidare. Så det här är ju en paradox. Det är en motsägelsefullhet. Varför är det så då? Då ska vi titta på kursdata. Ja, se om vi kan. Jag förstår. Se om vi kan få upp den här lite. Ja. Det här är ju börskursen nu. Det här är kursdata. Det här är typ av diagram som ni har. Det här är då Ericsson sen i årsskiftet ungefär fram till nu. Nu har det hänt någonting som gör att det börjar på dala ner igen, ser ni det? Här har det varit uppåtgående trend, här är nedgående trend. Teknisk analys, då fokuserar man och tittar på de här mönsterna.
och titta över tid. Nu är det här på ett kvartalsbasis, men man kan ju titta på kvartal, man kan titta på år och så vidare. Men man kan även titta då utifrån flockbeteende, vilka mäklare som håller på. Men det här är kursdata för 3 månader. Då tar vi mer aktieinformation där. Så ser vi här kursdatan med lite mer, med mäklarstatistik och så vidare. Här hittar vi också volymen aktier som köps och säljs. Och då ser ni att när börsen öppnade i morse, då var det som mest handel. Då var det alltså 800 000, nu syns inte det, 800 000 värdepapper i omlopp, 800 koder. Men om vi tittar på en 5-årsbasis, så ser ni att så här ser Ericsson ut på 5 år med volymen också. Volymen, det är hur många aktier som har handlats då under en viss tid. Och det här är ju då per månad till exempel, volym per månad. Så att mer än 400 miljoner aktier var det där i andra, eller i tredje kvartalet 2011 som man handlade för då till exempel. Sen har volymen gått ner då. Ni ser att Ericsson var nere här alldeles innan 2013, nere på strax under 60. Och nu är det då på, ja, 90 då. Någonting har ju hänt nu, ser ni. Jag vet inte vad, men något har hänt då. Så här kan ni hitta här kan ni titta för att kolla på teknisk analys mycket. Tidsperiod, du kan jämföra med index. Så här har Stockholmsbörsen gått. Alltså index för alla aktier. Ett index är ju aktiers utveckling. Så det har ju följt i stort sett Stockholmsbörsen med några få undantag då, som du ser. Hur ibland har det överträffat då? Ja. Ni kan även gå in och titta på när det gäller det här är den tekniska analysen. Volym och kursdata. Så tittar ni på teknisk analys. Ni håller er bara till det. Eller hur? Det enda som har någon betydelse för teknisk analys, alltså matten, det är volymen och kursdatan. För att hitta efter mönstren. Men ska ni gå in lite djupare och titta på psykologi och flockbeteenden, då går ni in på mäklarstatistik. Och tittar på hur det har köpts och sålts för olika mäklare då, över tid. Då kan ni titta på hur flocken beter sig just nu till exempel. Och då ser ni att Nasdaq och OMX Nordic, det är den största mäklaren där som har köpt och sålt. Vilka tror ni är liksom lite mindre placerade här då? Som vanligt folk så att säga. Av de här mäklarna. Om ni tänker på vilka vi använder som kunder för att investera i olika aktier. Ja, jättebra. Vilka av de här då är det som vi håller på med så att säga. Vi små hajarna så att säga. Ja, Swedbank, Nordnet, Skandiabanken, Nordea, Handelsbanken. Det är ju Danske Bank. Då ser att vi har varit väldigt aktiva idag. Småspararna har varit aktiva idag. Och det stämmer precis överens med flocken. Varför då? Vad hände då med Ericssons värdepapper? Nu hade jag tur att det blev så här då, just det här värdepappret som visar. Det gäller flocken. Ja, vi är väldigt aktiva idag. Vi som har mycket att förlora och kan inte sitta långsiktigt och är lite panikslagna och så vidare. Det ser vi på mäklar som. Vad sa du? Ja, det är väl aktivitet i alla fall, så är det. Väldigt aktivitet. Avanza. De har sålt mest idag. Avanza är ju många småsparare och många så här, jag ska tjäna pengar på aktier så jag ska ha ett konto på Avanza. Avanza har sålt jättemycket idag. Netto ser ni, det har både köpts och sålt. Eftersom nu är det ju något på gång, eller hur? Fortunes are made. Flocken håller på att agera nu. Flocken är relativt stillsam här. Men nu är det flock. Och då ser ni att flocken är aktiv här. Volymen har ökat. Alltså fler värdepapper köps och säljs. Så flocken är aktiv nu. Det är småbarnsmamman.
Det är daytraden, det är den unga killen, det är den gamla personen med pensionspengarna. Flockens olika enheter håller på nu och är aktiv. Vissa säljer i panik för den går ner. Andra köper eftersom den just har gått ner för att tjäna pengar. Så därför så ser man på flocken då från mäklarstatistiken vilka det är som håller på. Man ser att de här olika, alltså större Morgan Stanley, de här som inte egentligen representerar småsparare, va? De har ju inte gjort någonting de idag, till exempel. Ser ni det? Det är bara Avanza och SCB och alla de här bankerna, alltså alla vi småsparare, det är vi som har hållit på och köpt och sålt en massa idag, och Ericsson. De större aktörerna sitter still. Förutom med vissa få undantag då. Så genom att analysera mäklarstatistiken och titta på vilka mäklare företräder vilka typer av kunder, så kan man se hur beter sig flocken just nu. Och hur är det då? Om småsparare håller på att få panik en vacker en dag som denna. Vad betyder det då när det gäller flocken? Har småspararna rätt? Nej, oftast inte. Man borde ta rygg på de som analyserat utvecklingen. De här är inte fula fiskar, men de här har koll. De Goldman Sachs till exempel. De och andra, Merrill Lynch och de här. De kan man ta rygg på och veta, ska jag sitta still i båten eller inte? Det här är ju ifall man har pengar då och man vill göra en bedömning. Ska jag hålla kvar nu? Eller inte? Eller ska jag chansa? Eller ska jag köpa på mig? Men det är det ni ska analysera. Genom att göra en teori som säger så här. Ja, flocken beter sig så här. Vi har den här typen av personer som är hög risk. Kortsiktig placeringshorisont. Vill få ut mycket av aktierna. Har mycket att förlora och så vidare. Ni ska ju beskriva er teoriavsnitt. Hur flocken kan vara sammansatt då. Det är det som är syftet med kursen att specialisera sig, att ni ska kunna ta olika teorier och försöka mäta dem mot verkligheten. Nu blir inte det här fullt vetenskapligt, ni kan aldrig veta vad alla har för motiv här när det gäller aktierna, men ni kan ju försöka göra en fingervisning med mäklarstatistiken här och titta på det. Några frågor på det? Det här... Ja? Det första är de här Ja, det här är antal aktier som har köpts via den här mäklaren idag. Det här är antal aktier som har sålts via den här mäklaren idag. Nettot, det är mellanskillnaden. Så det är inte så många som netto har köpt på sig av de här mäklarna här då. Och netto en vecka, det är ju hur mycket som har hänt under en vecka. Här har ju Nasdaq har ju liksom sålt jättemycket under en vecka här via den mäklaren, vilka än som agerar via den mäklaren då som flock då, så att säga. Nej, de har inte gått minus, de har bara sålt mer än vad de har köpt. Människor, ja, de som går via den här mäklaren, oavsett om det är stora sparare eller ägare, jag har ingen koll längre på det, oavsett vilka det är som grupp, som flock som går via den här mäklaren, så har de sålt så här mycket netto. Så ert uppdrag för att titta på flocken är kanske att välja ut några av de här och titta vilka är det som står bakom vissa av de här. Alltså vilka brukar agera via Morgan Stanley? Vilka agerar via Vimium? Är det småsparare eller är det större sparare? När man tittar på Ericsson till exempel, hur många insideraffärer är det här? Hur många är det stora ägare via Ericsson? Vilka äger för det första Ericsson? Som aktiebolag. Det kommer vi in på koncernen Ericsson då. Så uppdraget är att försöka titta vilka är det som går via de här mäklarna. Vad gör de? Och föra någon sorts resonemang om varför. All den datan får ni här via mäklarstatistik. Sen är det ju upp till er att ha lite fantasi i er beskrivning där. Det blir ju inte helt vetenskapligt på det sättet. Men det kan det aldrig bli heller med aktier och försöka titta på flockens liksom, utveckling. Och det är ju, man siar ju framtiden liksom. Det är ju så med aktier. Det är ju inte fullt vetenskapligt. Man kan aldrig säga vad en aktiekurs ska bli för någonting. Fråga mer om mäklarstatistiken här. Kanske kommer, då kan vi gå tillbaka. Okej, nu ska vi ta det som var som grundfråga så att säga. Det här var ju under mer aktieinformation som vi fick det här då. Då fick vi lite närmare detaljer.
Men jag vill faktiskt ha från vad som hände när det här är pappret. Detta hände med Ericsson. IT, när det var IT då låg det över 800 kronor per aktie. Sen efter det har det som aldrig återhämtats igen. I princip. Det har aldrig blivit så igen. Någonting. Varför tror ni det är så då? Ja. Det kan finnas många olika förklaringar till det här. Om ni tittar på ett sånt här mönster då. Det kan ni också föra ett resonemang om flocken. Och ni kan föra ett resonemang om teknisk analys. Så att dels kan Ericsson vara utspädd. Och det innebär att det kan finnas för mycket aktier. Ericsson-aktier. Så att om du har för många aktier utfärdade av ett bolag, då ska det till några oerhörda volymer aktier för att rucka på kursrörelserna i någon stor omfattning. Är ni med på det? Om du har färre aktier som är i omlopp, då är det ju mycket lättare att få upp eller få ner kurserna. Så har du ett mindre bolag på small cap och du har få utfärdade aktier, då kan ju den bara skjuta höjden och sticka ner i botten. Men har du massor med utfärdade aktier som de här stora, gamla, anrika bolagen har, då ska det till väldigt mycket för att de ska gå kraftigt upp. Alltså uppgångar på 10, 20, 50%, 100%. Det ska till en oerhörd kraftighet för att det ska gå. Men så det kan vara en anledning. En annan anledning kan vara att det här har blivit... Alla som håller på, framförallt institutioner och alla som förlorade en massa pengar på Ericsson, även fast det var 15 år sedan, kommer ihåg vad som hände med Ericsson. Och därför så är det svårt att få någon större spekulation i Ericsson. För Ericsson kanske har stannat och blivit ett stort bolag i världen, innovation, ja visst, men inte så mycket som syns för kunderna. Den har inte så mycket framtidslöften, alltså nyhetsbulletiner. Jo, den har en massa framtidslöften, men den har inte lika mycket framtidslöften som var här. Här var det så här, ja men Ericsson är ju över 100 000 anställda. Jättebra bolag och IT öppnar upp världen för allt. Sen efter IT kommer det här med gentekniken som nästa våg. Alltså det finns olika trender. Och då så trodde man att Ericsson skulle kunna bli hur bra som helst. Och när människor tror det, ja då går flocken den vägen. Och därför så köpte flocken på sig hur mycket som helst här. Och det blev liksom inflation i köp. Och människor tjänade pengar så alla var ju jätteglad. Det här blev en bubbla. Det är därför det heter IT-bubbla. Om du tuggar tuggummi liksom. Ja det är okej. Okay. För det är bra. Och du och. Så det är en bra illustration. Om du ska blåsa upp en bubbla. Vad händer med bubblan då till slut? Den spricker ju. Så ifall människor handlar och tjänar pengar. Människor säljer också här. Man sålde sina Ericsson-papper och sen så kanske man köpte om dem liksom. Eller att man satt och vissa sålde och vissa tjänade, de som köpte tjänade också lite pengar och så vidare. Till slut så kommer någon som tycker så här, nej men nu börjar det på att bli lite dyrt här. Nu börjar värdepappret att bli lite övervärderat. Och då hände det någonting som sammanfogades samtidigt. Vad var det som gjorde att det kraschade här? Vad var sammanvägande faktorer som gjorde att marknaden gick åt skogen i IT-kraschen? Det här var inte bara Ericsson. Det var Framfab. Vi vet många olika bolag som gick om. Ericsson gick inte omkull, men Framfab som gick omkull och Apple och alla var nere i träsk liksom. Apple var inte ens stor då. Men vad var det i världen som gjorde att det blev en krasch då? 9/11. Ja, jättebra. Det var 9/11 som gjorde att det kraschade här. För 9/11 skapade en massa olika terrorlagar, rädsla, flygtrafiken, merkostnader i USA. Jättemycket saker som påverkade. Så det var 9/11 i kombination med ett cykliskt förlopp. Det brukar gå i 6-årscykler, 7-årscykler med konjunkturen i ett hög- och lågkonjunkturer. Då fick ni lära er i fekettan att ja, hög- och lågkonjunkturer. Precis när det var som mättat, när IT:n var som överköpt, överspekulerat och övertro på IT:ns framtidsmöjligheter. Människor sålde ju luft till andra. Vissa bolag sålde ju bara på drömmar liksom.
att fick in pengar och bolag var mycket värda, men inga tillgångar, inte som ett råvarubolag som olja eller guld eller koppar, utan man sålde idéer. Och när idéerna var luft och man var orolig för idéernas utveckling, när det skedde, när marknaden var i väg in i lågkonjunktur och andra priser påverkade också med olja och bensin, så att det var massa faktorer samtidigt som var lurade att nu snart så blir det lågkonjunktur. Precis i det ögonblicket, då kom också 9-11. Så det blev liksom en perfect storm rätt ner i avgrunden för många. Och då var det så att Ericsson gick ner då under en årssikt. Stackars människor som satt och hoppades att det skulle bli en vändning här. Vissa människor satt där och hoppades, ja men Ericsson, de kom ihåg de goda dagarna. Så satt de i flera år här och bara såg på till den gick ner till 3 kronor per aktie. Så det var inte så himla roligt, eller? Och det fanns säkert de som gjorde det. Och efter ett tag, det här är också flockens beteende, så kan det vara så här, men det går tillbaka igen. Och så blir det en liten sån här topp igen. För det blir som en nytändning. Och så bara, nej men den kommer gå tillbaka. Den kommer gå tillbaka. Nej, nu har jag förlorat så mycket, nu är ingen mer att sälja. Nu är ingen mer att sälja. Nej, nu skiter jag i det. Nu går det tok. Ja, jag ger bort det. Förstår ni? Så agerar man som människa. Efter ett tag, då håller man kvar bara. Eller också så säljer man. Man bryr sig inte om du kanske har förlorat 50% eller 100%. Det är också psykologi i det här. Och om du bara säljs och säljs och säljs och säljs och säljs, då kommer det ju också bli psykologi. Det här var ju som ett stort trauma som hände för investerarvärlden. Och det är därför som man inte har vågat rört Ericsson igen. I någon större omfattning. Alltså okej, den har ju gått upp lite. Men den har ju stått ganska still nu. Sen 2004. Så då är det helt dödfött att investera i Ericsson. Ja, man kan ju då som småsparare tjäna 10% eller 20%. Men, och från och till. Men du kan ju aldrig tjäna någon större summa. Så det vet man ju inte. Du kan ju få en nytändning om. Men historiskt sett och teknisk analys är den ju helt körd. Och då kan man ju, det kan ju föra ett resonemang om här Ericsson är ett perfekt bolag att föra ett resonemang om flockbeteende och teknisk analys samtidigt. Vad stämmer bäst liksom? Eller hur? Och även titta på PE-tal också i det här. Så kan man ju se då. Ni får ju alltså på den här sidan så får ni fram. Då kan ni få från datum olika bolag då. Framgent här då. Och tar ni mer aktieinformation så får ni även mäklarstatistik och sådana saker. Men jag ska ta ett annat bolag. Som vi ska titta på. Som är som Ericsson. Inte riktigt fullt ut, men nästan som det har gått på tok för. Och det är för Coil av olika omständigheter. Och det är bra att kunna se det här eftersom det här är ett bolag som har oljeexploatering. Att hitta olja som affärsidé. Så de här säljer ju reella tillgångar. Men alltså de säljer att de hittar olja. De vet inte hur mycket olja och försöker göra en uppskattning. Men det är ändå värden som finns i marken. I IT-bubblan då sålde man ju luft liksom. Finanskrisen 2008 påverkade ju mycket olika bolag också. Men den behöver vi inte gå in på här. Vad tror ni hände här? Här kan jag också titta på flocken och på teknisk analys samtidigt. Vad hände här då? Det här är ju kursdata. De hittade oljan. Ja, men ja. När hittar de oljan? 2012. Ja, jättebra. Ja, det är här. Och då gick det då från. Här så var man ett litet oljebolag. Eller litet oljebolag var man inte. Men man höll på förvärvade licenser. Och tittade där i Östafrika. Och pratade med regeringarna. Mutade dem man behövde muta. Etablera sig, fixa oljeriggar. Ni vet, det är ganska svår och omständig process att försöka i vissa afrikanska länder att få till en stabil oljeforskning. Alltså utforskning om det finns olja. Du måste ju alltså göra geologiska undersökningar. Du måste ta hand om samhället, hålla på och muta fram. Du måste se till så kontrakten respekteras. Det kanske är gillargrupper och terrorister. Du måste ha egna militärer. Du måste ha infrastrukturen för att få till det. Det är inte så lätt att bara frakta en oljerigg hur som helst. Det tar flera månader att koppla isär en oljerigg och sätta upp den.
Har ni sett det på typ Viasat Explorer som jobbar med oljeriggar och håller på? Ja, det är så det funkar va. Du måste ha rätt folk som orkar jobba med sånt här. Både jobba med rent fysiskt men även också intellektuellt och kunskapsmässigt. Så att du inte borrar sönder marken då. För det är ungefär som Armageddon. Du måste ju ha de som vet hur man borrar. För annars om du borrar sönder en borrigg, då kanske du har betalt flera månaders fördröjning igen och marknaden blir så då. Så här så var det ingen som visste vad som väntade. Jo, vissa personer köpte på sig här. De stora fiskarna och vissa andra mindre sparare köpte på sig. Och sen då var de före nyheten. Här var det så här. Vi har hittat ett helt bassäng med olja. Tjo! Östafrika, i Kenya. Men de här håller på i Kenya och norra Tanzania och bort mot Somalia och även Etiopien och så vidare. Men här hittar man olja i flera omgångar upp hit. All time high över 80 spänn då. Jag kommer ihåg att den här kunde gå upp på bara en halvtimme 50%. Alltså värdepapper bara. Och så bara 70, och sen 75. Folk blev ju fartblinda här. Det kunde helt plötsligt en vacker morgon och så kunde man gå in bara, 15%. Och bara upp hela vägen. Ja. Och då folk blev som alldeles galna i den här. Bara, det här är världens bästa värdepapper. Så det blev precis som Ericsson en överhype då i det här. Och naturligtvis när den går upp så här kraftigt så blir det många som ska förverkliga vinsterna och sälja reaktion och så vidare. Och sen då så vet du det, började den på mattas av här. För att det var den första hypen över den fantastiska supermängden olja man hittade då. Kunde inte, även fast man bevisade att man hade lika mycket olja som Nordsjön eller hade det på känn. Så även fast värdena som fanns i olja i marken var vida översteg bolagets värde och framtida bolagets värde med mycket som helst. Alltså att den olja de hittade i marken, det man kallar för fundamental analys, det som är verkligt värde, var upp mot 100 kronor per aktie uträknat. Det var bara värdet på olja man redan hade hittat efter ett tag. Så var det svårt att överträffa nyheterna för folket, för människor som vi, från det här första som hände. Det första som hände var så fantastiska nyheter så det kunde man aldrig överträffa igen. Och således så började på att dö ut intresset för det här. Och så hade man en vd som gjorde vissa misstag och sålde för privat bruk och sånt där. För att ifall om vi talar om flockbeteende och hur det funkar. Om en vd säljer aktier i bolaget och säger att han måste ha det för privata pengar för några hus eller någonting. Då anar marknaden ugglor i mossen. Som man säger. Då anar man oråd. Och då tror folk att det här är inget bra. Vd:n håller på att sälja sina egna aktier. Men han förklarar sig. Nej, det är ingen fara. Men när han gjorde det. När han sålde bolag istället för att skaffa pengar på annat sätt. Det skapade ett misstroende från marknadens sida. Rejält. Och det skedde då. Här. Efter den här punkten. När vd:n sålde här alldeles innan utgången på 2013. Nej, då var det här. Kommer jag ihåg. Ja. Det var där någonstans. I alla fall, det var här som vd:n sålde. Och när han gjorde det, då kunde aldrig bolaget återhämta sig mer. Trots att man hade positiv oljeutvinning och så. För flocken tappade förtroende för det här. Och i och med att folk då, som var med här. Och nu är vi där. Då har de gått på den negativa trenden och då är det svårt för det här värdepappret nu att återhämta sig. De har stått still under hela 2015 till exempel. Den kan komma igång nu igen, men det är högst osannolikt. Just för att det blev för bra här. Svårt att överträffa det. Det kan ni jämföra med vad som helst. Om du har en jättebra mobiltelefon, då måste ju nästa generations mobiltelefon vara så mycket bättre. Det blir för höga förväntningar. En lärare har en skitrolig lektion. Då måste man ha så här jätteroliga bra lektioner för framtiden sen. Eller vadå? Alltså, eller så här. Du ser en jättebra film på bio. Och ja, uppföljaren måste vara alldeles fantastisk. Det är väl därför Avatar 2 inte har kommit än. Inte vet jag. Eller det beror kanske på andra anledningar. Det borde ju komma snart. Men i alla fall.
Ja. Här så ser ni då att nu är det är det som är sjuka. Här var värderingen innan man hade hittat olja överhuvudtaget. Per aktie. Nu har man hittat hur mycket olja som helst. Värderingen är som likadan per aktie nästan som innan man hittade olja. Det är helt orimligt det. Eller? Håller ni med om det? Ja, det är det. Men det beror ju på... Då ser ni här att aktier har ingenting att göra direkt med den verkliga världen. Den verkliga världens tillgångar, den verkliga världens, alltså bolags tillgångar och utveckling, har inget att göra med direkt koppling till aktier. Aktier är bara ett sätt att parallellt försöka tjäna pengar på den verkliga världens utveckling, kan man säga. Aktier innebär ju att du är en delägare i bolaget. Men människor ser det inte som det, utan de ser det mer som ett snabbt sätt att tjäna pengar på. Tjäna företagen också pengar på att folk köper aktier. Ja, ja, och sen är det så här. Det finns ändå fulare saker som händer också. Det kan också vara så att det här är planerat så att ni vet att man säljer på människor aktier. Och sen så lurar man igång en panik ner för att de stora hajarna ska kunna köpa på sig de små hajarnas aktier nere. Alltså först har man sålt på aktien här till folk. Alltså stora placerare så de tjänar massa pengar. För att sen, ja, nu är det inte så här långt intervall emellan, va? Men som en illustration på tal om mäklarstatistiken. Så har man ju sålt på småsparare här aktien. Och sen väntar man på att småspararen ska få panik och sälja den billigt. Då köper man igen och säljer på den igen då. Så det är så stora hajar, så att säga, stora börshajar, bolag, personer gör. De säljer på aktierna på oss när den är på uppgång. Så de tjänar massa pengar för att sälja till högt pris. Och sen så kan de trigga igång en nedgång genom nyheter och genom olika fuffens och ibland också legitima saker. Så att den går ner, aktien. Och då köper storhajarna på aktien igen. Och då tjänar de på att köpa den billigt och så säljer de den dyrt till oss småsparare igen när den börjar på gå upp då. Så det kan också vara så att större ägare är med och manipulerar. Till exempel Lundinarna som är med som storägare. Jag kan inte säga direkt att de manipulerar, men man kan säga att de är så pass förtroendeingivande så att ifall de köper aktier så brukar folk också som flock gå efter. För de bara, ja det här är jättebra. Och Lundinarna har ju stor oljeerfarenhet och de säger att nu det är bara att köpa Africa Oil. Då brukar folk gå med dem också då. Och det är väl därför vi har sett en liksom uppsida här. Och får se vad det leder till. Men här är ju ett bolag ni kan titta på. Om ni ska jämföra olika bolag så kan ni ta inom samma bransch och samma lista. Och ska ni kolla oljebranschen kan ni kolla då Africa Oil. Och tittar vi på large cap i övrigt så kan ni ju då titta på Lundin Petroleum här till exempel. Och se den över tid. Då kan ni kolla då på Lundin Petroleum på... Vi tar den då på en 10-5 års sikt. Får se hur den ser ut. Så ser den ut så där. Varför ser den ut så där? Africa Oil inte. Så då kan ni ju få med allt vi har pratat om här. Ni får med flocken via mäklarstatistiken. Ni får med teknisk analys via kursdatan. Och ni måste ju ta samma bransch och samma företagsstorlek. Nu är det här en sanning med modifikation. För Africa Oil, tror ni att de alltid har varit på large cap? Nej. De var ju, började ju på small cap när de var ett litet bolag. Men Lundin Petroleum har ju varit något längre på stora listan än Africa Oil. Därför ser deras börskurva annorlunda ut då. Frågor? Nu ska vi se. Jag tänkte jag skulle få fram branscher, svenska branscher. Ska finnas, har man gjort om lite här. Nu ska vi se. Här är tradersidan. Jo, här. Här, svenska branscher.
Ni klickar på mer information här. Då får ni fram branscher här. Listerna i branschform. Och det är det ni behöver. Måste titta på samma bransch. Då har ni alla stor. Nu är vi inne på large cap. Ser ni det? Large cap, mid cap, small cap. Då kan du ta alla branscher eller du kan välja en viss bransch här. Om du tar alla branscher då finns de här alla listade hela vägen. Men säg att ni ska jämföra olja och gas då som bransch. Då får ni fram alla olje- och gasbolag. Det är bara tre stycken. Då kan jag ta de tre då och titta på stora listan. Midcap. Då är det två. Att jämföra. Small cap. Är det tre. Så, för då kan ni behöver ni inte. Då, när ni nu vet det här. Så då är det ju svårt att säga att nej, men jag hittar inte lika branscher. Då ser ni. De här tre bolagen är samma bransch då. Det här är en fruktansvärd tragedi. PR resources här. De var på stora listan. Ja, de här var på stora listan. Det här är en stor tragedi. Vi ska ta innan börskraschen. Nu ska vi se. Ja, för de har gjort massa olika omvända splits och så vidare. Egentligen så då var den ju, som folk har förlorat, då var den uppe i typ 90 kronor per aktie, 100 kronor per aktie. Och ja, sen av olika anledningar så bedömde marknaden att det här bolaget är tack och godnatt och adjös. För titta här, det är noll rätt ner i botten. Fortfarande inte konkursen. Men det är inte nog mycket. Jag skulle ju aldrig köpa. Jag menar, okej. Du skulle kunna köpa hur mycket som helst av de här. Och tro då att PR Resources har på gång och ska hitta jättemycket olja på sina oljefält. För de har inte. För det första så är det så här. Ledningen har ju inte kunnat visa på något. De har aldrig kunnat. Ni har ju hållit på att skriva om intressenter. Men håller på detta nu. Och så. Ledningen i det här bolaget har aldrig kunnat hålla vad de har lovat i tid. Någon gång. Och när marknaden tappar förtroende för ett sånt bolag som håller på med oljeutforskning då. Och de har inga nya oljefält att visa som kan vara intressanta för nya oljeupptäckter. Och i och med att de är ett sånt bolag då, så finns det, ja, värdet blir näst noll då. Och det som händer med ett sånt här bolag då, att då kanske robothandeln kickar in. Att även fast det så 0,68 per aktie, alltså inte värd ens en krona per aktie, så kanske robotar håller på att köpa och sälja hela dagarna på det här värdet. Det går upp till en krona ner till 50 öre. Ni ser att det är ett väldigt tacksamt bolag som robothandel håller på med. För det är väldigt skillnad då från 50 öre upp till en krona per aktie, eller hur? Det är ju 100%. Så då håller robotar på och fram och tillbaka så här och utvecklar. Och säljer automatiskt. Men som småsparare så är det ju ren och skär tragedi. Så jag menar, farsan sa så här, åh, ska jag köpa PR Resources? Bara, nej, för helsike. Du är pensionär och du kan inte bara titta på vad den står i. Utan du måste också se verkligheten där. Så då kan man ju titta då. Stämmer teknisk analys överens med det här? Nej, det gör det ju inte fullt ut. Ni kommer ju märka att de här tekniska analysmodellerna är ju bara nästan att slänga. Vissa stämmer, men långt ifrån alla då. Och då är det så här. Varför håller jag då på att prata om flocken? Trender? Pratar om de här andra faktorerna, psykologin och det här. Jo, för det är väl nästan ännu bättre överensstämmelse med vissa värdepapper än den faktiska aktieutvecklingen när det gäller teknisk analys. För ni var ju intresserade i fördjupningskursen och få lära hur tjänar pengar vid aktier. Då måste man också lära er vad det är som inte funkar. Teknisk analys kanske är bortblåst. Och det här ska vara gymnasiearbetsförberedande. I framtiden så är ni intresserade av det här då rekommenderar jag att skriva robothandeln med aktierna. För då, det är först när ni skriver om hur robotar funkar, alltså inte som i Transformers utan alltså datorer som räknar ut med algoritmer. Det är bara när ni övergripande förstår det som ni som småsparare eller jobbar med det här kan bekämpa dem. The dark side of the moon. Ni kan bara bekämpa robotarna om ni vet om hur de fungerar. Ja. Det är de stora mäklarna. Ja, typ med Merrill Lynch, Morgan Stanley och de här. Som
Så här gör de då. De som är Park Avenue och liknande, de som bor i hela hus eller hela våningsplan där i New York, de anställer massa duktiga IT-tekniker från Indien. Och så sätter de dem liksom i en bra fabriksbyggnad. Och sen med massa datorer runt omkring varje IT-tekniker. Och de får ha bra liv och restauranger, hela New York-liv och sånt där. Och det här händer även i Chicago och andra ställen. Och sen får de bygga programvaror, robotar som kan manipulera kursen så att de kan tjäna mycket pengar varje dag. Så det är så det går till. Och vissa av dem sitter och trycker och köper säljer sig. Manuellt, det finns de som håller på med så. Medan de flesta nu idag konstruerar programvaror som säger om det här händer så blir det så här. Och då har de på att titta på lite djupare teknisk analys, förståelse, så att ifall det blir den här volymerna som säljer, då ska du agera så här som robot. Så det blir automatiserat. Det här är alltså de skarpaste hjärnorna som går frambringa från Indien då och Kina och så där. Framförallt Indien, för de har jättemånga bra datortekniker som vi inte kan vara i närheten av, för att där är det så här, antingen utbildare eller blir någonting riktigt bra eller också blir ingenting på gatan. Och så blir de, åker de dit och rekryterar dem då från universiteten där och får en jättebra lön och komma till Amerika och leva den amerikanska drömmen liksom. Så det är så innan man förstår det här så kan man aldrig som småsparare gå in i det här med någon sorts säkerhet om vad som händer. För det är för stor risk då. Det enda jag rekommenderar att göra, det är att läsa på om bolag på small cap och vara långsiktiga. Typ vissa som ni med högst sannolikhet tror kommer att hitta på något väldigt bra. Så sprid ni riskerna. Ni kanske köper 4 small cap-bolag eller 5 med olika branscher som ni sprider riskerna inom. Ja, så ni vet att 4 kanske går åt skogen, men den femte gick upp 100% och balanserar ut de andra. Det är bara på det sättet ni kan behärska robotar. För robotarna kan inte göra någonting åt när människor får en köpsug. Alltså när det blir bra nyheter. Då kan inte robotarna manipulera kursen, för då går den rätt uppåt ändå. Och då hjälper robotarna till att få den uppåt då. Det är bara när det blir stiltje, alltså när folk inte handlar och köper och säljer, det är då robotarna kan köpa och sälja på små värdeförändringar. Så det är rekommendationerna. Väldigt imponerande. Ja, när det blir en massiv uppgång som är för bra för att vara sann, då säljer ni, är tipset. För sitter ni där och blir giriga, ja, då blir det som de som är Africa Oil. Ja. Men vissa av er är så duktiga här inne liksom. Och ja, höll på liksom för några år sedan och var skitduktig på aktiekampen. Inga namn nämna, ingen grön heller. Så att det här, ja, det är svårt att förutspå det här. Jag känner själv att jag inte varken har tid eller jag inser, fast jag, det är därför jag säger, som jag sa i början, jag är en rookie på det här. Jag har hållit på 7 år. Jag inser nu att jag har inte tid. Man har inte tid att veta vad man håller på med. Och då måste man sätta och placera långsiktigt då. Då är jag den delen av flocken. Vore jag singel, vore jag 25 år, hade jag pengar och var entreprenör och våghalsig, ja, då hade jag kunnat hålla på med. Men nu är man småbarnspappa och liksom halvtrist lärare som står här och liksom snackar, va? Då kan man inte hålla på, då hinner man inte. Det gör man inte. Ja, det är så allt funkar med den här världen. Då vet ni nu hur man hittar kursdata på olika sätt. Spelar vi in det? Vad bra. Ja, det är jättebra att du spelar in, eller hur? Ja. Så nu hittar ni precis allting på di.se. Så. Tack så mycket för idag. Tack själv. Ha en bra dag. Hej då.